Vad fan är det här? En Hitler-mustasch på köpet. Alltså besvikelse. Ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas, ja då ska han skjutas på en skott. Kärra fram! Fy fan, det lever, det lever, det lever, det lever! Hurra! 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 Bättre än så här blir det inte, David. Tack. Det går. Jaha! Som tog mackkastningen till Sverige. En röstning avgjorde sig på mackkastningen. Ja. Fan kan det gå vågor i en sjö? Ska vi bestämma låten? Så att vi inte får det feja. Knoppen? Ja, fy fan. Jag kände på mig att det dolde sig ett förlitt i kulisserna. Jo, det är ju perfekt. Jag hoppade ner från scenen bara. Och någon bara skallade Johan i näsan. Helt jävla. Nej, jag missbedömde. Eller nej, det var ingen fel på hoppet. Men när jag landade, det var ganska högt hopp, så flög den här upp. Och bara sliceade upp. Fan, jag tror att ni slog i ögonen. Jag var nästan så här på att svimma, men. Ja. Hello! Då var det så kallade Imabuda-gigget gjort. Och nu är det fest. Alltså vem är det som inte tvättar mickarna? Vad fan är det här? En Hitler-mustasch på köpet. Alltså besvikelsen! Vad fan är det här? Den samme ska dö. Ja, nu är den riktigt bra. Och tvätta mickarna för fan. Men helt tag utgärs till noll, så det finns inget socker kvar i den. Men vad fan vad god. Säkert svinstark också. Jävla speciellt. Och jag kommer fram till att jag är nog mer av en pale ale än en IPA. Man har alltid 13% corona i blodomloppet. Du vet i rullen är för...